hämta mig så fett snabbt. Det är ingen bra live. Hämta min del. Det är för dus. Adrian, har du koll på Rhythm of the Light? Eller att vi tar en... Vänta! Hej! Kom on! Eller? Oh, vad händer om att vi synar? Jag vet inte ha... Alltså, det är så jävla varmt. Jag kan inte spela med Luna. Bra ut idag. Vet du nice? Jag kan inte köra det. Vet du hur coolt det ser ut? Två minuter till showtime. Entrén liksom. Det är premiär. Glöm aldrig liksom. Glöm aldrig. Det är lite kärlek här bakom också liksom. Vem vill kramas? Stalkers. Vad gör man? Axel Week! Det här är en ny epok. Så mycket mer än någon skit som jag tyder på. Det är en smitt som ens är gå. Den ägs av alla de som känt sig som att de fått en redig skit än en gå. Men tänk dig om de som just blev arresterade och de som blev rånade kunde bli agerade. Fan jag menar det. Vi kommer från samma natt, samma smutt, samma drar i ett avflyttor, samma lätt, samma haniska barn, ska vara på fram. Positiva tur. Ja! Ja!